31, 21, eller 41, 16, eller 41, 17. Det beror på vilken matte du läser. Ekvationen 3x plus 4, ska jag ha där. 3x, addera med 4, är lika med 10. Är given. Beräkna vänstra leden. Så har vi den här delen är vänstra led och den här är höger led. Så har vi A där. Vi ska beräkna vänstra ledet när x är lika med 2. Så x är lika med 2. Så har vi 3x. Addera med 4. Så har vi x är lika med 2. Så 3 multiplicerar med 2. Addera med 4. Så har vi 6. Addera med 4. Så har vi 10. B. Är höger led är lika med vänster led. Så är höger led är lika med vänster led. Höger led är 10. Vänster led är 10. Ja är svaret. C. Är x är lika med 2 en lösning till ekvationen? Ja. Därför att höger led och vänster led är lika.